Simon Gräsby heter jag. Ska prata om ett projekt, Accelerate 2, som jag är projektledare för. Idag är jag strategisk produktionsutvecklare här på Robotics. Har vi sån där. Accelerate 2, basen på roboten. Den behövde vi ville automatisera. Vi ville dra alla de här skruvarna som ni ser med robot istället. Inför det så hade vi massa olika utmaningar i det här projektet. För att den förra sliden skulle ha visat egentligen alla de olika varianterna vi har. Vi har liksom ett segment från 6640 som är idag ganska gammal till de nya 6700 och 7600. Allt stort egentligen. Så allt som har en payload på från 170 kilo upp till runt 400-500 kilo ungefär. Det var där vi skulle hantera. Så väldigt stora vikter, stora gjuten, stora växlar, stora motorer, mycket skruv. På en sån enhet bara är ungefär 200 skruv som vi ville dra med robotar istället. Men i och med att det är sånt gammalt, om man får säga så, program av robotar, så har vi flera olika skruvriktningar. Så vi är tvungna att kunna rotera och kunna montera de här fram och tillbaka. Vi vill också göra det såklart otroligt säkert. Möta alla CE-märkningar, men även trycka på, ställa oss precis så långt fram man kan göra med dagens CE-märkningar, med dagens teknik, med dagens skannrar, med SafeMode 2, med Safe Standstill. Alla funktioner som finns ville vi få in. Vi vill göra det så absolut ergonomiskt. Vi vill göra det könsneutralt, höjdneutralt, styrkeneutralt för operatören att kunna göra det här. För när vi gjorde det så som det såg ut då var det mycket travers, det var ganska tungt, med mycket lyft och så vidare. En annan utmaning var logistiken. Både vi flyttar mellan olika stationer, men också vi får in material. Och med all den här nya tekniken så visste vi också att det kommer bli en utmaning robusthetsmässigt. Så det var liksom en balansgång mellan alla de här delarna. Vår approach i det här var egentligen att jobba inifrån och ut. Vi började med operatören. Vi ville göra det så absolut enkelt som möjligt att göra rätt. Så vi började egentligen med fyra frågor som vi kände att det här är de frågorna som egentligen är närmast operatören och de vi måste kunna svara på. Och det är: vad är det som ska tillverkas? Hur ska det tillverkas? Hur vet jag att det blev bra? Och vad gör jag om det inte blev bra? Det var liksom den cykeln vi ville hålla runt operatören. Sen klädde vi på en massa säkerhetsfunktioner, HMI:er och andra system från det, så att säga, för att komma dit till operatören, så att säga. När vi gjorde den här resan, för oss så var det ganska stort, för att vi själva är inte integratörer. Vi tog hjälp i vårt fall av EA Elektroautomatik i Skövde, som hjälpte oss genom det här. Och det var ganska tekniskt krävande. Vi delade upp det egentligen i tre steg, eller jag som projektledare delade upp det i tre steg. Den första delen var: hur löser vi det här tekniskt? Hur roterar vi de här objekten? Hur håller vi oss inom takttider? Och så vidare. Lös det tekniska. Del två: får den tekniska lösningen plats på den ytan vi har fått? Nej, då fick vi ibland kanske gå ner i teknisk lösning, eller så fick vi gökunga oss på verkstaden helt enkelt och svälla i så mycket som vi bara kunde. Och steg tre: nu har vi platsen, vi har teknologin. Kan vi CE-märka det? Kan vi möta de säkerhetskraven som vi behöver möta? Så hela tiden så jobbar vi runt egentligen de här tre stegen. För oss landar det här i ett system med egentligen en manuell sida som går här nere, där operatören rör sig in och ut i robotcellen precis som den vill. Och sen här uppe har vi en mer automatisk sida där all skruvdragning sker. Vi plockar också fot och stativ direkt ifrån en inbana med hjälp av robot och vision och så vidare. Och sen på den bortre sidan så har vi kablagedragning och så vidare som är helt manuell. Så det här hjälpte oss att röra oss helt från fullautomatisk till halvautomatisk till inte alls automatisk montering, så att säga. Jag kommer inte gå jättedjupt in i stationen här. Ni som ska ut i produktion sen kommer se det här i verkliga livet, hur det ser ut. Men jag kan ju säga det, att det här kanske ser lite plottrigt ut, men de här robotarna är 8700 och de små robotarna är 6700. Så det är ganska stora grejer som vi jobbar med. Och vi använder hela payloaden på 8700. Så vi lyfter stativ från inbanan som väger ungefär 600 kilo. För att möta säkerhetskraven och också få den,
vad ska man säga, självklara användning från operatörerna av den här stora maskinen, så strösslar vi egentligen området med säkerhetsskannrar. Vi har 23 stycken skannrar som skannar hela ytan, som gör att operatörerna kan röra sig precis som de vill. De behöver inte tänka på vad robotarna håller på med, utan de kommer stanna så fort du kommer för nära. Vi kan jobba på stationen bredvid och den andra kan köra i sitt autorace som den vill egentligen. Vi skannar även taket från Telfra och så vidare, för att vi har AGV som förflyttar objekten emellan. Den kommer väl dela det här materialet sen, då finns det mer, det finns en film att se. Det finns även ett Padme-projekt där man kan göra en virtuell, lite Google Earth-resa i robotcellen om man vill titta på den i efterhand sen.